Svensken betalar ganska mycket skatt för att staten ska producera radio och tv. Och storleken på det statliga mediemaskineriet är av den anledningen föremål för politiska debatter. Jag vill rensa undan 5 myter om statlig public service-media. Statliga mediebolag som till exempel SVT är extremt stora och påkostade, föga jämförbara med privata alternativ, vilket antas bana väg för god kvalitet på det som produceras. Men kvalitet handlar inte bara om pengar utan lika mycket om motivation och drivkraft. Både SVT och TV4 kan producera någorlunda bra tv-program trots att TV4 inte har samma pengar att röra sig med. Pengar som de dessutom måste dra in själva. Och nu när vi har tillgång till kommersiell public service media som till exempel Kvartal är det uppenbart att kvalitet och materiellt överdåd inte alltid går hand i hand. När Socialdemokraterna beskriver fri media så menar man fri som i frihet. Men statlig public service är inte fri media i någon bemärkelse, varken som i frihet eller som i öl. Det statliga mediebolagens uppdrag är väldigt noga utmejslat. De får absolut inte säga vad som helst. Fri media som i frihet finns i Sverige tack vare pressfriheten och där är inte staten en aktör. Tvärtom, statlig media konkurrerar med fri media om samma mediekonsumenters tid. Det finns inget som säger att vi får fler fria aktörer som i frihet om staten inte är en aktör på marknaden. När Jimmy Åkesson i förbifarten nämner att han tycker att man lika gärna kan lägga ner den statliga melodiradiokanalen P3 antogs det fria ordet som sådant vara hotat. Men P3 är bara en enda röst och en starkt reglerad sådan. Det fria ordet hotas inte av att det inte är staten som står för ordet. Det hotas av att man vill reglera eller förbjuda en aktör. Vi har till exempel fri press i Sverige, där fri är som i frihet, vilket innebär att vem som helst får publicera journalistik eller åsikter utan förhandsgranskning och utan censur, trots att staten inte är en av aktörerna som driver tidning. På samma sätt skulle man kunna införa fri radio utan att staten driver melodiradio. Det hävdas ofta att SVT visar den sortens program som folk vill ha, men det säger någonting om programmet, inte något om att det måste vara staten som producerar det. Tvärtom, kommersiella aktörer vill också gärna sända sånt som publiken vill ha. Dessutom hänvisas det ofta till att man vill ha reklamfri melodiradio, vilket P3 är ett exempel på. Men att man vill ha något innebär inte med nödvändighet att någon annan ska betala för det och ge det till dig gratis. Här är till exempel konceptet med betal-tv eller betalradio ett alternativ, vilket idag inte är något konstigt. Till exempel Netflix och Spotify är ganska kända varumärken. Många vill verkligen ha P3, vilket är en signal för kommersiell gångbarhet. Det betyder att P3 kommer att frodas även om det skulle bli frivilligt att betala för det. Så fri som är frihet, alltså icke-statlig media, behöver inte vara finansierad av reklam. Redan idag finns exempel på alternativ. Ofta är den egna uppfattningen i en fråga den som antas vara den objektiva, vilket betyder att nyhetsrapporteringar gärna uppfattas bära på subjektivitet. Det här är sant även i ett medielandskap där staten är en av aktörerna. Det innebär att mediekonsumenter aldrig kan tänka att det som sägs ska hanteras helt okritiskt bara för att det är staten som säger det. Nyhetsrapportering från en avsändare bör betraktas som en källa, en annan avsändare som en annan. Förhoppningsvis är de här kompatibla i sak och förhoppningsvis är vi tränade nog att höra subjektiviteten så att vi lägger märke till de små tjuvnypen från makten till folket. Om vi lär oss att lägga det kritiska sinnet på hyllan när staten talar, åstadkommer vi ingenting annat än att serva makten istället för, så som det var tänkt från början, låta makten serva oss.